Eh, 4101 eh, Vi skulle använda den här observationen som vi hade. Så fördelningen mellan flickor och pojkar ska visas i ett cirkel. det är den som vi ska göra. Men vi, innan vi kan göra det så vi måste först räkna, Gör en tabell. Till exempel känner där så har vi, där har vi pojke och flicka. Så kan vi skriva där. O sen uh, har vi frequency ne l <laughs> eh frequency det kan den där den uh, här eh excel så so, ni ser det på ik kamerar getar alla på karnado and man kan your upreading också men de är bara två så det leder sig ett två tre fyra Fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton. Nej. Det är en gång till. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton. Sjutton stycken, som vi har sagt det är 32 så det måste vara den flickan är Flickorna är 15 stycken. Okej, okay. och sen vi ska titta på vad ska vi, vilken är medelpunktsvinkeln i sektorn för flickorna. Så ska vi ska medelpunktsvinkeln medelpunktsvinkel där. Punktsvinkeln. Då räknar vi den här är lika med, som ni ser där. Jag ska lära er också lite Excel där nu. Eh, så gör jag 17 dividerat med 32 Multiplicerar med 360, därför är det 360 grader som ni ser här, 191 ungefär. Och Vi gör exakt samma med eh, pojkarnas, så 115 liter. 15 dividerat med 32 så får vi en relativ frekvens Multiplicerar med 360 så att vi får medeltonsvinkeln 169 Och Hur skulle det se ut? Den där? Ja, ni behöver gradskiva naturligtvis men om ni gör det på Excel så gör ni bara här Jag går till blad 1 där som så att ni ser här, här nu så har ni den här nu då flicka som jag har gjort här sen går ni till eh, infoga så kommer ni se den här 'Pychart' här där har ni eh, som jag har använt här jag kanske kan göra lite mindre där har ni men om ni kan inte göra det på, på Excel och det är lika bra att använda eh, gradskiva för att räkna den Hej då!